Okej, Micke, nu ger vi järnet. Ja, kom igen nu, nu hjälps åt. Det börjar start till höger 4 plus. Sen är det vänster 3, halv lång. 15 kvar. 10. 5, 4, 3, 2, 1 och kör. Start till höger 4 plus. Vänster 3 minus, halv lång. Till höger 3 plus, öppnar och nyper en lång. Och öppnar och nyper något. 50, vänster 3 nyper. 3 här nyper till höger 5 minus 50. Vänster 3 plus över krön 80. Höger 4 nyper 3 minus och öppnar 60. Sen vänster 4 50. Höger 5 minus till höger 4, 40. Vänster 3 minus 120. Bort där. Vänster 3 minus 120. Vänster 4 plus 50. Höger 5 minus till vänster 4, 40. Höger 3 minus, öppnar och nyper något över krön. Till öppen H0 vänster, nyper till höger 2. Kom igen nu, kom igen. 120. Höger 4 plus, nyper något till vänster 4 minus. Halv lång, öppnar över litet krön. Till höger 2 plus över krön. 80. Vänster 4 minus, öppnar och nyper. Till höger 4, halv lång, nyper 3 minus. 60. Höger 5, 80. Vänster 4, 50. Höger 4 minus över bro, smalt till vänster 3. Till höger 5, 120. Höger 6, över... Nej, har vi här. Vänster 3, tror jag. Till höger 5, ja. 120. Höger 6 över krön, 80. Sen har vi vänster 3 plus till höger 4 plus, 50. Vänster 5 över krön till höger 3 plus till vänster 3 minus. Krön. Höger 4 plus 250. Höger 4 80. Höger 5 150. Höger 5 minus, nyper över krön 40 till vänster 3 plus 250. Höger 4 minus över krön 80. Sen vänster 4 minus över krön vid lada i kort höger 5 30. Till vänster 2 plus 150. Höger 3 plus 180. Vänster 4 minus till höger 4 minus halv lång 100. Höger
4 plus 30. Vänster 4 plus nyper 80. Det är sen höger 3 plus 30. Öppen vänster 1. 30. Höger 3 minus 200. Höger 3, 40 till vänster 4 minus. Till höger 4, 30 till vänster 2 plus. Till höger 4, 100. Vänster 4 minus halv lång nyper 3. Till höger 3 plus öppnar över bro 100. Vänster 4, 40 till vänster 5, 50. Höger 6, halv lång över krön, nyper 3 plus, 120. Krön, 150. Vänster 5, minus 50. Höger 5 minus till pass upp, vänster 3 till trång, höger 2 plus i vägskäl. Till höger 3. Till vänster 2. Vänster 2. 30. Kort vänster 3 plus. Till höger 4 minus. 50. Höger 4, 40. Vänster 2 minus. Till höger 2. Upp. Till krön 50. Vänster 5, halv lång 60, pass upp, sen vänster 2 plus över krön här. Till höger 4 minus, nyper. 2 plus. Ja, vänster 2 över krön, till höger 4 minus, nyper, över krön, 80. Höger 4, 3 öppnar, 60. Till vänster 4 plus, över krön, litet krön, 100. Då har vi dubbelvarning, höger 4, nyper, över krön, lucka, ner, min, nyper, 40. Ja, här är vi dumma. Slå av, slå av. 40. Öppen höger 1 till vänster 1. Slå av. Till vänster 1, 30. Vänster 2. Till höger 4, nyper 3 plus. Till kort höger 2. Till vänster 2, 30. Öppen vänster 1, 40. Höger 4 plus 40, pass upp. Höger 2 minus smalt. Till vänster 4 plus över krön. Till höger 4 minus. Till vänster 4 plus, dubbelvarning. Till, här har du det farliga. Till krön, ner. Till trångt, dubbel över bro. Till hög, där. 30, kort höger 2 plus över krön. 30, sen vänster 3 minus 30. Här kommer den. Nej, jag vet inte. Och sen. Öppen höger ett kanske, då är det. Till vänster 4, över krön, inte säker, 30. Nej. Här har jag en upp. En upp. Öppen höger 1, till vänster 4, över krön, 30. Höger 5, till krön 30. Höger 4 minus över krön, 40. Pass upp, sen vänster 2 minus där. Ner över lyft, till höger 3 över krön, nyper 30.
vänster 2 minus 60. Sen höger 3 över krön till vänster 5 120. Vänster 5 minus öppnar över lyft 60. Till vänster 4 minus öppnar 50. Vänster 6 över krön 50. Höger 5 minus 100. Här, vänta det här. Ja, förlåt. Här kommer höger 5 minus 100. Litet krön 100. Öppen vänster 1 i vägskäl över krön 80. Var är det? Jag vet, där framme kanske. Här, öppen vänster 1 80. Vänster 4 plus 120. Höger 6 över litet krön 150. Vänster 6 över krön 80. Krön 60. Vänster 6 över lyft 80. Krön och 40. Höger 5 minus över krön. Passa upp 40. Höger 2 över krön 40. Är det här höger 2? Höger 2 tror jag det. Ja, här. Höger 2. 40. Vänster 4 plus 100. Höger 5 över krön 400. Litet krön 120. I slutet, sen så har du sen höger 2 öppnar 120. Här kanske. Ja, höger kommer. Höger 2 öppnar 120. Höger 5 minus 100. Vänster 2 plus 60. Vänster 5 över krön 30 till höger 3 plus. Till vänster 2, nyper över krön 150. Vänster 3 plus över krön 100. Vänster 5 40. Pass upp, höger 4 plus före hus i kort vänster 3 plus. Till höger 3 plus 60. Vänster 6 450. Sen har höger 4 plus 250. Här kommer väl höger 4. Hår når vänster i vägskär sen när vi slutar här. Förlåt. Försöker se vart vi är. Öppnar. 120. Höger 4. 60. Krön 60. Vänster 4 plus 200. Sen vänster 4 minus 60. Höger 3 minus 150. Höger 6 150. Krön vid hus 100. Öppen vänster 1 i vägskäl, pass upp. 80. Krön 60. Höger 4 plus 250. Höger 6 över krön, halvlång, nyper 4 plus 150. Höger 5 över krön 100.
Vänster 5 extra lång över krön. Passa upp nu för 3 minus. 120. Höger 2 plus öppnar 50 över bro till höger 2 minus. Vänster 1 i vägskäl 200. Höger 4 lång. Nyper något. 150. Krön till vänster 5, nyper 3. Halv lång. 150. Höger 5, 200. Är det här höger 5? Ja, höger 5 här, 200. Sen har du vänster 5 minus 200. Är det här? Ja. Vänster 5 minus 200 här. Sen i slutet har du höger 5 minus 200. Höger 5 över litet krön 300. Vänster 5 över krön 150. Har du höger 4 minus halv lång 300. Höger 4 minus. Ja, halv lång 300. Litet krön 60. Vänster 5 nyper 3 plus 60. Sen höger 2 plus lång 50. Vänster 3 plus 50. Vänster 4 minus 120. Höger 3 plus nyper över krön 100. Höger 4 öppnar och nyper, pass upp 2 i vägskäl. Vänster 5. Vänster 5 över krön 30. Till vänster 4 minus 50. Höger 4 plus 200. Vänster 4 200. Vänster 5 till höger 5 över krön 100. Vänster 4 till höger 4, öppnar halv lång, nyper 3 plus över litet krön 120. Vänster 2 minus 80. Höger 4 60. Litet krön, öppen höger 180. Höger 5 över krön 60. Vänster 5 halv lång nyper minus. Till höger 4 40. Vänster 2 plus 120. Krön 120. Höger 5 extra lång 80. Till vänster 4 minus över litet krön 50. Krön 150.
Krön till vänster 6, 100. Krön 200. Vänster 5, 80. Hur långt är det kvar att sträcka? Vi är på 12 av 13. Det är 2,5 kilometer. Vänster 5 minus 100. Vänster 6, 120. Vänster 3 minus 120. Höger 6, 60. Höger 2, öppnar och nyper halv lång 80. Höger 3, över krön till vänster 5, lång över krön 80. Vänster 5 minus till 40, öppen höger 1 i vägskäl. Pass upp. Nu är jag lite långt före. Nu kommer vi snart till öppen höger 1 i vägskäl. 100. Höger 2 plus 40. Vänster 3 lång 40. Sen höger 2 plus 120. Håll åt dig. Ja, vilken dåre. Höger 6 över krön 150. Vänster 3 minus över krön 250. Sen mot. Litet krön till vänster 4 plus, nyper öppen vänster 4, 1 i vägskäl. Alltså 4 som nyper 1 i vägskäl, 50. Ah, nej, bara skita i honom. Ja, jag ligger 50. På med hel i höger 5, 80. Höger 4 minus 120. Höger 3 plus 100. Vänster 3 plus 100. Höger 4 plus, öppnar och nyper minus 80. Vänster 4 plus, öppnar och nyper minus 200. Höger 5 över krön, lång, nyper 4, 50. Pass upp, höger 3 plus, nyper 2 över krön till mål. Till vänster 3 minus, nyper något över krön. Ja, vad trist. Ja, vilken dåre. Han hade ju vägbyten där han kunde hålla ut i. Man kan inte säga att han inte ser när han har 4 extra ljus i arslet i alla fall. Nej. Bra, du är mål i alla fall. Ja, jag tycker jag gjorde en ganska bra sträcka.